Yes, då är vi på plats här på Öland Köksmejeri. Står här med Christer. Du kan berätta lite om vad vi gör här. Ja. Här gör vi ost. Och det har vi hållit på med i 10 år ungefär. Det här mejeriet är jättelitet. Vi gör ungefär 3 ton ost varje år. Det är hantverksmässig produktion. Och i begynnelsen så hade vi en kokryta och stod och rörde för hand och bröt saker med traditionell schweizisk harpa. Med tiden så har vi då utvecklat den här verksamheten lite grann. Med lite nya utrustningar som gör att vi kan automatisera lite grann. Men vi har fortfarande en bra bit kvar att göra. Så därför är det så skönt att jobba med Linnéuniversitetet i det här. Men häng med här så går vi ner och tittar i produktionen. Det här det händer. Här står vi i mejeriet alltså. Här är den grytan som vi inte rör för hand utan som vi har lite styrning på. Den här är på 500 liter. Det är alltså ungefär ett halvt ton mjölk som vi hämtar. Av dem så blir det 50 kilo ost ungefär. Och 450 liter vassle som vi pumpar ut. En av de sakerna som man gör då, eller som vi gör i alla fall, det är att vi pasteuriserar mjölken. Och det gör vi genom att värma upp den till 63 grader i 30 minuter. Och sen kyler vi ner en tystningstemperatur som är 34 grader. Och då har vi inuti den här grytan så har vi lite värmelement som sitter. Och sen har vi en vattenmantel. Det är ungefär lika mycket ström som går åt till att värma 2 normalvillor. För vi vill att det här ska gå lite fort. Så att under den tiden som vi värmer den här så går det ganska mycket ström. Mm. Och det är ett av de skälen till att vi faktiskt skulle kanske vilja styra det här till en tid där strömmen är billigare. Till exempel på natten. Mm. En annan sak är att med lite smartare grejer så kan vi få lite bättre kontroll på saker och ting. Mm. Till exempel är det så att när vi ska kyla, då pumpar vi in vatten i manteln. Och sen cirkulerar vi den samtidigt som vi rör av i mjölken. Mm. Det har hänt mer än en gång att jag har glömt att stänga av värmningen samtidigt som jag försöker kyla. Aha. Så då har vi 20 kilowatt där som värmer och sen har vi kallvatten som försöker kyla. Sen så går jag här och undrar varför det inte händer någonting. Mm. Det här handlar ju egentligen om tid och kvalitet. Tid och kvalitet är ju de vinster som jag ser med att få smartare grejer. Och i förlängningen så slår det också förstås på ekonomin. Men tid handlar ju om att spara tid. Att göra saker på rätt tid. Att utnyttja tiden bättre. Och genom att göra det så får vi mindre fel, hoppas vi. Det blir mindre tid att justera saker som blir fel. Vi får snabbare varning på när det håller på att gå åt skogen. Vi kan slippa hålla på med manuella inmatningar. Mm. Till exempel så matar den här numera en databas med temperaturvärdena som vi behöver för att dokumentera pasteuriseringen. Det har med Livsmedelsverket att göra. Mm. Och det är ju också en annan grej. När man väl kommer in i det här att man börjar automatisera saker så kan man också göra att under den här processen så kanske man vill skicka med temperaturen så som du gör idag. Eller som HMIT gör idag, att man skickar med temperaturen. Men då blir det mer paketerat att under pasteuriseringsprocessen så såg det så här ut. Temperaturen var så här många grader under den här tiden. Och då kan man kanske plocka på sig fler värden. Det vi valde att jobba med är en ISP32-baserad PLC och tanken är att den här ska prata med HMIT över Bondmus TCP/IP. Och
också exponera gränssnittet Modbus TCP/IP för andra applikationer att interagera med den. Som till exempel Node-RED. Och det här underlättar datainsamling och vill man lagra data från till exempel pastöriseringsprocessen så kan man göra det väldigt enkelt. Och här kan vi se lite olika tillstånd. Först så har vi uppstartstillståndet som PLC:n är i under uppstart. Efter det så hamnar den i ett tillstånd som vi kallar för idle state och det är egentligen det tillståndet där PLC:n ligger och väntar på instruktioner. Sen har vi ett annat tillstånd för när manteln ska fyllas på med vatten. Det här är för att den behöver fyllas på med vatten innan uppvärmning inför en pasteurisering. Och så har vi en pasteuriseringstillstånd där mjölken värms upp till en viss temperatur, stannar där ett tag och sen innan den kyls ner igen. Och för de här så har vi också ett feltillstånd, så om en givare visar ett avvikande värde eller någonting slutar funka så är det där PLC:n hamnar i det tillståndet. Och det får användaren sen kvittera ut.